Jag har kameran på den. Ja. Så kan vi bara prova lite här. Okej, så kör din stämstad, vänster fot framåt. Höger fot. Ja, vänster fot. Gör som jag, vänster fot framåt. Och sen höger fot, så gör jag med. Och sen har du vänster arm upp. Ja, det här. Okej, varför tror man har lite närmare ansiktet? Kan vara. Armbågen lite längre in mot kroppen. Okej, då. Okej. Bra. Och sen tänker jag att du har mer kraft här i. Du trycker till. Åt det här hållet helst. Rak linje hitåt. Så måste du trycka bort det. Ja, det är bättre. Ja, det är bättre. Vi är välkomna. Ja, jag ska gå ut så kan jag gå bort det. Ja, det är bra. Du fattar konceptet. Och sen så snabbt som möjligt du reagerar. Och sen slå bort den. Och allra helst rakt hit. Då har du mest kraft. Så är det på hur jag gör. Kör samma attack. Eller gör vilken attack du vill. Ja. Så, okej. Okay. Du får vara försiktig när man rör. Kan jag gå förbi sen? Akka så jag inte hugger dig bara. Ja. Eller kan jag gå förbi? Eller filma dig? Nej, gå. Det är film på. Okay. Du kan gå för det. Ja. Jag vill inte vara med på någon YouTube. Eller Insta. Vad står vi för då? Gå förbi här så täcker jag så länge. Så. Okej. Okay. Ja, du ska aldrig försöka. Försök inte träffa blad. Ska du pröva så försök träffa på armen. Eller handen. Okej. Okay. Och titta på det. Kör den här nu på den här. Bra sen. Så. Titta på den här. Titta vad jag gör nu. Okej. Boom. Ser du? Man får göra tidigare. Ser du vad jag gör? Boom. Så, en gång till. Boom. En gång till. Boom. Backa och ladda upp. Och sen så kör vi den här bara. Uppsläpp. Ser du? Det kan gå. Det är inte 100%, men det kan gå. Och optimalt är att du tar ett steg åt sidan. Samtidigt så här. Men ja, nu visar jag att du gör den. Du kan göra i slow motion. Du kan visa i slow motion. De här så, nu får vi stäver på bröstet. Sen gör vi så här, det är så här alltså. Boom. Så steg åt sidan, off the center line. Och det kommer ner här. And then at the same time while you're doing that, you can push at the blade with the knife. Så att du kan börja nå mot barna. Nej, det är ju ont. Det är ju dumt. Jag har varit de mest rädd. Ja, och så. Ja, det är bra. Det är bra, du reagerar. Ja, så, nu stänger vi av. Okej.